Stanna. Ja. Nej. Kom här gumman. Sitt. Stanna kvar. Nu kan du börja filma. Jag filmar hela tiden. Aha. Leta. Oj. Bra! Kom igen då! Wee! Jajamän! Vad duktig du är! Du är så duktig! Det räcker. Stanna där. Ja. Ska se in där lite så kan du ärva det en stund tills du får ett eget.